Då ska vi jobba med problemlösning med ekvationer. Och det som jag skrivit här är det viktigt när man löser problem med ekvationer att vi måste försöka bestämma ett tal som vi ska kunna ersätta med en variabel. Eftersom vi inte kommer veta alla tal, då måste vi ersätta någonting med x. Exempelvis x. Valfri variabel, självklart. Vi ska teckna en ekvation för att kunna lösa den sen. Lösa ekvationen och sen tolka och kontrollera vårt svar. Och här är ett exempel som kommer. Ett företag bokar ofta konferensanläggningen där du jobbar till sina konferenser. Du får uppgift av din chef att boka in dem, och eftersom det är en bra kund säger chefen till dig att ge dem 7% i rabatt, vilket motsvarar 5 250 kronor. Så rabatten motsvarar alltså 5 250 kronor. Hur mycket skulle företaget fått betala om det inte fått rabatten? Ja, här kommer ju självklart då procentberäkningar in, men det ska ju inte egentligen vara något problem på den här nivån. Hur vet du att 7% rabatt motsvarar 5 250 kronor? Och för att beräkna här nu så vet vi om vi vill ha 7%, vi behöver ha den i decimalform först. Då blir vi om det till decimalform till 0,07. Nu vet vi inte priset från början. Och det är det som jag nu kommer. Priset här från början, det är det jag ersätter med en variabel. Jag kallar det för x. Kunde efter p för pris och så vidare, men jag sätter x. Det jag nu vet är att om jag skulle tagit priset och tagit det då gånger 0,07, det vill säga jag räknar 7% av priset enligt hur man gör procentberäkningar, så vet jag att svaret ska bli 5 250 kronor. Nu har jag ju skapat mig en ekvation. Jag kallar x, har sagt ett priset från början. Jag vet att det är 7% rabatt, så tar jag priset från början, multiplicerat med 0,07, vilket är 7%, så ska jag få 5 250. Och nu har vi jobbat med ekvationslösning så länge, så att det här är ju inget problem att lösa. Vi vet att x är lika med 5 250 dividerat med 0,07. Eftersom att det x gånger 0,07 det är multiplikation från början, då måste vi få divisionen flytta och lite. Och det här skulle bli 75 000. Så ett företag får alltså från början betala 75 000 kronor. Och nu som det stod, gör din kontroll. Ja, men kontrollen får ju då bli att jag tar 75 000. Kanske jag skriver här kontroll. Gånger 0,07. Och så får jag slå det på räknaren och se. Stämmer det här? Blir det 5 250 kronor? Och det blir det ju. Så det stämmer. Svaret är alltså priset utan rabatten hade alltså varit 75 000 kronor. Och priset med rabatten blir då alltså 75 000 minus 5 250. Men det var inte det som var frågan. Ett litet större exempel kan vara här. Nina, Simonek och Kai ska dela på 165 000 kronor som de vunnit. Fördelningen ska ske så att Nina får 15 000 kronor mer än Kai och Simone får dubbelt så mycket som Nina. Hur mycket får var och en? I sån här uppgift när vi är 3 olika personer och ska få olika mycket och så vidare, är det ofta väldigt smart att skriva upp varje person för sig. Vi skriver upp Nina, Simone och Kai.
Nu får man bara titta lite här. Okej, vi vet att Nina ska få 15 000 kronor mer än Kai. Och Simone ska få dubbelt så mycket som Nina. Här blir det väldigt enkelt som Kai bara är beroende mot en person som Nina här till exempel. Och det är inte massa konstigheter utan Nina bara ska få mer än honom. Då säger vi okej, men jag bestämmer att Kai får x kronor. Om Nina då ska få 15 000 kronor mer än Kai så måste hon få lika mycket som Kai plus 15 000. Och då blir det inget svårt att sätta upp ett uttryck för hur mycket Simone ska få. För hon ska ju få dubbelt så mycket som Nina. Så hon ska alltså få 2 gånger x plus 15 000. Och här kan vi då förenkla det hela också. Att vi multiplicerar in 2:an. Så att vi kommer ihåg som vi tränat tidigare att multiplicera in på båda i parentesen där. Så vi får 2x plus 30 000. Hur vet vi att de totalt sett tillsammans ska få 165 000? Så det jag kan skriva är ju alltså att vi gör så här. Nina plus Simone plus Kai ska bli lika med 165 000. Okej, istället för Nina kan jag skriva x plus 15 000. Istället för Simone kan jag skriva 2x plus 30 000. Och istället för Kai så kan jag skriva ett x. Här kan det vara, i det här fallet spelar det ingen roll för vi har plus addition och alltihopa, men skulle det vara subtraktion någonstans skulle det kunna vara väldigt viktigt att man markerar upp, speciellt när man då större uttryck för personerna med parenteser runt. Kai var ett x och det bara strynger. Men skulle det vara subtraktion någonstans så kan det där vara väldigt viktigt, annars kommer det bli fel tecken. Och nu har jag ju skapat en ekvation. Nu är det bara att börja räkna. X plus 2x plus 1x. Det blir totalt 4x plus 45 000. 15 000 plus 30 000 är 45 000. Och det är lika med 165 000. Och 4x är lika med 165 000 minus 45 000. Det vill säga 4x är lika med 120 000. Det måste ju ge att x är lika med 120 000 dividerat på 4 som är lika med 30 000. Vi vet att x är 30 000. Det betyder att Kai som var x, om vi går tillbaka och tittar, måste få 30 000. Nina borde alltså få 30 000 plus 15 000 som är 45 000. Och Simone skulle ju få dubbelt så mycket som Nina. Så kan vi räkna 2 gånger 30 000 plus 30 000 är 90 000. Så att det som vi alltså har fått nu är att, nu skriver jag bara deras första bokstäver, Nina, Simone och Kai. Kai var x, han borde få 30 000. Nina var x plus 15 000. Så hon borde alltså få 45 000. Och Simone var ju dubbelt så mycket som Nina. 2 gånger x plus 15 000. Det vill säga 90 000. Och kontrollen vi gör nu, addera ihop de här och se att det stämmer. $30 000 som var Kais plus 45 som är Nina och plus 90 som är Simone. Och det blir 165 000, precis som de skulle få totalt. Så här gäller det att ställa upp en större ekvation.